Uppgift 11. Lös ekvationen och svara exakt. Svarar vi A. 5x upphöjt till 2 är lika med 10. Jag vill inte ha 5 där och det är multiplikation så dividerar jag båda led med 5. Så är det x upphöjt till 2 är lika med 5. Jag vill inte ha 2 där. Antingen jag gör så här. Upphöjt till en halv. Upphöjt till en halv. Därför att den här blir 1. Så har jag bara x är lika med 5 upphöjt till en halv. Vill ni inte göra det så har jag x upphöjt till 2 är lika med 5. Det är andra grads ekvation så tar man roten ur till båda. Det är också okej. Så att den här är exakt samma som x är lika med roten ur 5. De är exakt lika. Ska vi ta b? Så har vi 2x upphöjt till 5 är lika med 10. Vi tar båda led med 2. Därför att jag vill inte ha 2 där så den här blir x. Så x upphöjt till 5 är lika med 5. Så här kan ni göra två olika sätt igen. Antingen upphöjt till en halv. En femtedel, förlåt. En femtedel till båda led. Så den här blir x är lika med 5 upphöjt till en femtedel. Eller får vi x upphöjt till 5 är lika med 5. Så har vi femte roten ur. Det är viktigt att skriva det. Femman där, lite femman där. Så att den tar varandra. Så har vi x är lika med femte roten ur 5. C. Så har vi 10 upphöjt till x är lika med 5. Som vi har sagt förut, när x är exponent. Det finns inget annat sätt att göra än att ta log till båda led. Så tar vi log av 10 upphöjt till x, log av 5. Och sen den går ner. Så har vi x log av 10 är lika med log av 5. Jag hoppas den här tiden så förstår ni att log av 10 är 1. Så har vi x är lika med log av 5. Tar det. Log av x är lika med 2. Som ni ser nu, när vi har x av 10 som en bas och vi har x som exponent, då tog vi log. Nu har vi log, så vi gör motsatsen. Tar vi 10 som är bas istället. Så tar vi 10 upphöjt till log av x är lika med 10 upphöjt till 2. Så att de tar varandra så har vi x är lika med 100.